kom rätt fort. Då, du kom ju precis efter. Det var ju solidaritet. Förlåt. Alltså, blev du ledsen nu? Men vadå, det var inte meningen, jag skämtade ju bara. Nej, alltså, det här är inte bra. Alltså, det är katastrof. Jag försökte verkligen att inte komma, men... Jag håller emot, liksom. Det... Nej, jag... Vadå, hur ska det gå när jag ska ligga med tjejer? Det kommer ju göra bort mig. Vadå, du får väl träna mer eller något? Vadå träna? Men vadå, jag har inte heller någon kontroll nu. Inte? Nej. Vi får väl typ träna på varann eller något. Typ sig av varann. Men. Egentligen så är det ganska bra. Eller så här smart grej. Alltså, vi måste ju träna och det är mer verkligt. Okej. Okay. Men då så... Ja, ska vi testa eller? Varför inte? Okej. Okay. Är du banger? Nej. Nej, inte heller. Okej. Okay. Ja, är du beredd då? Ja. Vänta. Det här känns konstigt. Men tänk på tjejen i affären då. Mm. Okej. Okay. Vänta, jag kommer komma. Nej, men tänk på något annat nu. Tänk på Reinos skitiga skor nu. Okej. Okay. Ja. Ja. Hur tyckte du det kändes då? Nej, men jag tyckte det kändes bra. Mm. Och så här... Nej, men jag tycker jag fick bra kontroll där på slutet. Så ja, jag är rätt nöjd. Mm. Ja, bra. Mm. Ja, men då är det min tur då. Mm. Jag kan inte. Men va? Men vad fan, jag måste ju också träna. Men vadå, vad ska vi göra nu då? Ska jag typ sätta på det eller? Ja. Det är så ärligt talat. Alltså no homo, men heller det. Ja, men, och så kan jag få lite så här förståelse för hur det känns för... Ja, men för tjejen när man står på sin kuk. Okej. Okay. Ja, då kör vi på det då. Mm. Jag tror vi kan köra nu. Kan du ge mig en kondom? Det kommer kanske göra ont. Ja, vi kanske borde ha något glidmedel. Aj! Oj. Gjorde det ont? Nej, det är okej. Fortsätt. Yeah.
Okej, nu kommer jag snart. Ska du inte ta på dig? Jäklar! Ella vill att vi ska komma till Joels fest. Har du ont? Nej. Det är inte så farligt. Det är nog... Ja, så första gången för tjejer typ. Vi kanske inte skulle ha använt läpparna som glidmedel. Fråga om det finns en buss. Tidning. Var det okej? Vad fin du är. Tack. Vad fin du är själv. Har du skadat dig? Du haltade lite. Nej, alltså. Jag tycker foten förut. Aj. Jag hoppas det går över. Så får du komma och hälsa på mig i affären. Vad heter du? René. Och du? Jo. Vi ses igen.